Hej! I den här filmsnutten så kommer jag att visa dig hur du kan titta på linjernas ekvationer när den är skriven i ekvationsform och när du har ritat in dem i ett koordinatsystem, var du hittar något samband. Och efter egentligen varje sida så kommer det att komma en fråga som du ska svara på. Här har jag fyra linjer. Linjen y är lika med minus 2x. Här är linjen y är lika med 3x. Här är linjen y är lika med x plus 2. Och linjen y är lika med 1/2x. Vilken linje tycker du att inte hör till gruppen? Det vill säga tre av de här linjerna har någonting gemensamt när du tittar på dem i koordinatsystemet. Och en av dem är avvikande. Om du ser noga så kanske du hittar att tre av linjerna går genom origo. Vad har de här då tre linjerna gemensamt som den fjärde linjen inte har? Om vi ser vilka linjer som går genom origo så är det 0,5x, det är linjen 3x och det är linjen minus 2x. Och på vilket sätt avviker den här linjen från de andra? Här finns plus någonting, plus 2. De här alla saknar någonting här efteråt. Linjens ekvation består bara av en term. Finns det ingenting här efteråt? Så då går linjen genom origo. Så vilken av de här linjerna, eller vilka av de här linjerna går genom origo? Här har vi fyra stycken linjer och du ska hitta vilken som inte hör till gruppen. Här är linjen y är lika med 2x minus 1. Y är lika med 2x, y är lika med 3x plus 2 och det där är linjen y är lika med 2x plus 3. Tre linjer har någonting gemensamt och den fjärde är avvikande. Hittar du det som är gemensamt? Jo, tre av de här linjerna är parallella med varandra. De har exakt samma lutning. Om du ser när jag flyttar linjalen så här så ser du att de lutar likadant. Den som lutar annorlunda är den här linjen. Så vad har den här annorlunda som de här tre har gemensamt? Titta på siffran som står framför x. Den siffran kallas riktningskoefficient, det vill säga det är den siffran som anger hur mycket en linje lutar. Den här lutar med 2, den lutar med 2, den lutar med 2, men den lutar med 3. Så den hör inte till gruppen. Vilka av de här linjerna är parvis parallella? Här finns två linjer som är parallella med varandra och två andra som är parallella med varandra. Ska vi titta på fjärde saken. Här har vi linjen minus x plus 2. Linjen minus 3x plus 1. Det här är linjen x plus 1 och linjen 2x plus 1. Här finns tre linjer som har någonting gemensamt och den fjärde är avvikande. Ser du det som gemensamt? Tre linjer går igenom eller skär y-axeln i punkten 1. Och vad har de tre gemensamt? Jo, den här skär y-axeln i ettan. Det står plus 1 där på slutet. Den här linjen skär y-axeln i ettan. Det står plus 1 på slutet. Och den här linjen kör y-axeln 1, det står 1 på slutet. Den här gör inte, och där står plus 2 på slutet. Så det är alltså den linjen som inte hör till gruppen. Vilka linjer här kör y-axeln i samma punkt? Lite som tips, det finns tre av de här som kör varandra i samma punkt. Vi kör y-axeln i samma punkt. Sen kan man även titta på linjernas ekvation och säga vilka linjer som är stigande och vilka som är fallande. Här till vänster har jag ritat linjer som är stigande. Här är y 1/2x. Y är lika med 2x. Där hade vi också y är lika med x plus 1. Och y är lika med 3x. Titta på de fyra. Och sen ser du på de här fallande linjerna. Y är lika med minus 1/2x. Där har vi y är lika med minus x plus 2. Där är linjen y är lika, där kommer först den här, y är lika med minus 2x. Och där är linjen y är lika med minus 3x plus 1.
Vad har dessa fyra gemensamt med varandra? Och vad har dessa fyra gemensamt med varandra? Om du tittar igen på det talet som står framför x, det vill säga riktningskoefficienten, så ser du att i de stigande linjerna så är de positiva. Positivt värde framför x, och i de fallande linjerna så är det ett negativt värde framför x. Alltså är det ett positivt värde så då lutar linjen uppåt. Är det ett negativt värde så lutar linjen neråt. Vilka av de här linjerna är stigande?